36 HP kvar på rest där, och Tubbsen har årets backstab. Han kommer visa dem vart den ska sitta, och det gör han så perfekt med ett första headshot. De är helvita, vitare än vad jag är. Draco, han står här uppe. Väntar, han går ner, han tittar mot lång. Tubbsen får årets frags. Hur är han tillåten att göra det där? Kalle, rest, draken, hela jävla gänget flyger ner i diket. Freddy B helt ensam, ska han låta dem få den här acen nu? Tubbsen, det här är ju motivationsbooster number one. Bättre än vad Vitamin D gör, och han får hem 5 frags, en ace.